Hallå, hallå! Välkommen till Minecraft! Hallå, hallå! Hallå, hallå! Välkomna till Adventure Map Diversity 2. Vi är på den här... Pussel! Pusslet. Jag har ett förslag. Okej. Okay. Eftersom vi spelar in video och vi har inte tid att vara här i en miljard timmar, så ska vi ta alla hints. Man fick ju 4 hints. Men de kostade väl, eller vad det var? Nej, det var bara att man hade 4 per... Kostar vad då? Jag har inga pengar. Nej, men jag tänker så här. Alltså, till höger där så står det att vi har 7. Jaha. Ser inte du det? Jo. Ja, jag tänker, det är inte så att de ska delas ut då på liksom ett visst antal pussel. Så att om vi använder typ alla på de 2 första så har vi inga kvar till sen. Kanske. Jag vet inte. Men jag tar en till i alla fall. Okej. Hint. Make the lightning even across the ceiling. That includes the part you can't reach. Vadå even? Jag vet inte. Okej, okay, jag når ju liksom inte de här. Så menas det på utsidan med, eller vadå? Ja. Vadå even? Skulle inte allt vara släckt? Men det kanske är att som här nu. Nu lyser de mot alla håll utan det där. Så om jag gör så att den lyser med, då är ju den even nu. Eller? Nej? Nej, fasen. Lyser inte den här. Men där. Men allt ska vara släckt ju. Så. Ja, men att nu är den jämn åt alla håll. Så nu när jag går på den här så släcks det åt alla håll. Så. Ja, oh, bra gjort. Jag fattar inte. Men köp den. Men det lyser ju ändå här borta, så det spelar ingen roll. Okej, jag tar en hint till. Hint. Don't neglect the outer lights. Those are outside the barrier. Start by turning them off first. Then work your way in. Jaha, okej. Okay. Turning the room into darkness. Så alla ytterkanter ska vara av, eller vadå? Ja. Uh-huh. Okej, okay, då kör vi på det. Ska vi se. Det bara går på alla typ. Så nu är alla av. Alla av. Okej, okay, så då tar vi den här raden nu då. Och stänger av. Nästa rad så då får vi inte gå på några ytterplattor nu. Nej. Så, nej, den är avstängd så den ska vara avstängd. Men den här lyser, den måste vi bli av med. Så då måste jag typ gå på den här. Men det är inte så bra. Nej, du ska släcka den. Så. Ja, men då lyser den där. Jaha, men kan vi gå på... Nej, inte den. Den här. Och sen går vi på den här. Sen går vi på den här. Så va? Ja. Nej, då lyser den här. Jäken. Ja, men den här måste vi stänga av. Ja, men då lyser ju den där. Men då är det ju på någon av de där 2 som vi måste gå. Den här så länge då? Ja. Aha. Ja, men skit i den där yttersta lampan så länge. Den ska ju inte spela någon roll sen väl? Det är väl mer bara ett tips? Nej, jag tror det kanske måste vara så för att det ska funka. Eller? Jag vet inte. Men om man går på den här nu, då tänds ju den där. Och den yttersta här. Alltså... Förstår du? Nu lyser den yttersta här. Mm. Men den kan vi släcka genom att stå på den här. Fast då tänds ju den. Man måste stå på den här först då. Ja, och då får vi ställa oss på den här med. Då tänder vi yttre ringen hela tiden. Ja, men då så släcker jag ju alla 3 nu. Ja. Eller hur? Men om jag ställer mig på den här nu för att släcka den, då tänds ju den. Om jag tänder den där. Det är jättesvårt! Ja. Höjda mig. Ta en till hint. Okej.
Wasted three hints on a puzzle this simple. Fine, I'll go ahead and almost solve it for you. You get to do the last one yourself. Okej, okay, så han har löst det mesta åt oss. Vi ska bara göra mitten här då. Men jag tycker det lyser massor lampor. Men vänta, gå inte på någon. Ja, det lyser ju massor. Men vänta. Vänta. Nej, det gör det inte. Nej, det gör det inte. Vi ska bara gå på den här i mitten här. Ja, för då släcks alla. Ja. Och du står jättenära en platta där nu. Gå inte på den. Det är bara... Klarar vi inte det? Ja. Ja, trevligt. Nu är det lampor istället. Vad händer nu då? Var vi kassa nu igen eller som använder så mycket sådana? Jag vet inte. Var ska vi? Här? Ja. Det här var inte här nyss. Nej, det kom verkligen precis nu. Ja. Jag gick in i den och så fastnade jag i den. Så ja. En knapp. Okej. Okay. Check answer. Det ska man inte göra va? Nej, för att vi har inte satt dit någonting än. Aha. Åh nej. Oj. Jag tar några med då. Hur många såna här ska vi ha? Alla. Vi ska ju göra ett pussel. Är det så många? Ta någonting som ser ut som kanter. Eller så sätter vi bara ut dem först. Så får vi se sen. Jag tänker den här och den där ska nog sitta. Ja, det är kanske smartast. Så vi ser dem. Okej. Okay. Jag sitter fast. Ja, det är en osynlig grej här. Ja. Okej, okay, jag ser ju lamporna i alla fall. Men du måste ju ha många fler. Ja, jag har massor. Jag ser vad jag tycker ser ut som hörn i alla fall. Ja, men vänta lite. Varför tar du bort? Jag ska bara sätta dit hörnen. Hörnen! Det är bra när det är så här torches, då ser man ju. Nej, sätt ingen där. Längst upp till höger. Det måste vara den där. Du fattar sen. Så. Ja, man, nej, man kan vrida på dem också. Ja, men vänta, gör inte det. Ja, nu är det han gjort. Men det blir åt ett håll från början, eller? Ja, men det är inte säkert det stämmer. Så. Nu tänker vi en grå bit. Du, de där svarta prickarna. Mm. Kan det vara ögon, tror du? Kanske. Det ser lite som Minecraft-ögon ut. Det där skulle säkert vara på kanten. De där två sitter ju där. Det ska vara åt andra hållet. Skyltar är det också. Vänta. Vänta. Kolla här. Om jag sätter den där och den där, passar den ihop med den? Ja, men jag tror att de här två som du satt... De där två... Nej, får jag kartan som du fick nu? De där två, de ska ett steg till vänster här. Ännu ett? Ja, båda två alltså. Du fick den fjärde biten. Vänta. Wow. Så tror jag. Typ. Ja. Men man ser ju att de där två sitter ihop. Nej, det gör de ju inte. Fast inte alls. Det är två helt olika färger. Ja, sätt tillbaka sen då. Passar den där? Nej. Okej, ta vad som... De där passar inte ihop heller. Nej. Den ska inte vara där. Det är inte ens säkert att det hörnet ska vara där. Men tänk om det är så här att det spelar inte så stor roll. Det var också fel. Fast den ska ju vara ovanför där. Den du hade precis på dig ska vara ovanför den här. Fast kanske inte just på det här stället, men...
Sätt dit den där för att se. Nej, var inte den. Nej, då ska den här vara ovanför då. Ta bort den som är ovanför. Mm. Så. Sen ska han ju inte vara just där. Nej, det ska han förmodligen inte. Han ska nog vara högst upp. Och den här ser du. Ta bort den där. Sätter vi den där. Och sen, du fick den va? Vilken? Den med en torch på. Mm. Var ska den vara? Under. Längst underst i mitten. Längst ner i mitten. Nej, inte den torchen. Vanlig torch. Jag har ingen annan. Jo, det borde du ha. Nej. Vart satte jag den som var vanlig torch då? Jag har 3 kartor på mig. Du borde ha 2. Nej, jag har bara en. Försvann den? Har du 2 på dig? Nej, en. Nej, ska vi ta reset då? Men, du är säker? Klicka på alla rutor. Liksom, om så du råkar dra i den eller någonting. Nej, jag har ingen. Nej. Okej, vi tar en liten paus då, så får vi fixa det här och så kommer vi tillbaka. Okej. Hej då. Hej. Så nu är vi tillbaka. Hallå. Vi resetade. Och nu håller Madeleine på här och leker. Ja, men jag är duktig. Har du något facit bredvid eller? Nej. Jag kollar på bitarna innan jag sätter dit dem. Okej. Jag börjar med alla gråa och sen facklorna som jag har. Mm, det ser bra ut hittills. Fast inte riktigt samma färg där uppe i mitten, men det ska det säkert inte vara. Oj. Det där stämmer ju inte. Nej. Det ska vara en svart där va? Okej, vi väntar med den. Men vänta. Ja, den där är fel. Kan det vara så att det ska vara så... Nej. Men den här kanske ska vara där. Ja, sätt den där. Ja, så. Så. Och sen där. Mm. Och sen... Där. Så, ja. Bra. Sen är det ju resten då. Mm. Ska den vara där? Ja. Där skulle det ju vara något grått. Det ser så ut, ja. Mm. Den där... Ska den verkligen vara där? Vilken då? Vänta. Det är ju lite konstiga färger, men... Jag ska hitta den gråa. Nej, jag har ingen grå. Eller är den där? Nej. Nej, för det är en skylt. Jag tror den där är fel. Vilken? Nej, kanske inte. Nej. Vad har du mer att gå på då? Det känns faktiskt som den där är fel. Fast det stämmer ju med det svarta. Ja. Ja, men vänta med den. Och den där skulle inte vara, va? Inte åt det hållet i alla fall. Det är en skylt på den, såg du. Den var ju åt fel håll. Jag ser inte att det är en skylt. Nej, men det är det. Nej, men den kanske ska vara under eller någonting då. Och inte den heller, ju. Nej. Ta en taget nu. Oj, verkligen inte den. Det var ju märkligt. Inte den. Men inte den. Om du ser här. Den va? Ja, den kan nog stämma. Mm. Om du ser här, är det något orange som sticker upp där? Har någon bit som... Mm. Så är den. Och här har du något gult här. Undrar om den där typ ska vara där. Ja, det blir typ ett får eller någonting. Jaha. Fast är den rättvänd? Ja, det är det nog. Bra, nu är vi nära. Jag tänker som...
Var ska nästa fyrkant vara liksom? Här ser du att det är gult där. Nej. Nej, ovanför. Skulle den vara ovanför? Ja. Så. Så den är likadan på andra sidan kanske. Där va? Mm. Har du någon med något rött i? Kanske inte ska vara. Är det bara en kvar nu? Mm. Oj, jag tar check. Ja. Oj! Åh gud vad äckligt. Vi fick en extra hint. Next one. No, don't thank me. I'll save time when you curse my name later. Here, you have an extra hint. You'll need it for this next one. Okay. Ah, här var det här pusslet. Nu kommer vi vidare till nästa rum här. En okay. Kista. Och då fick man en bok. Där är en massa grejer. Ska vi färga och hålla på nu? Far left. Vad är det här då? Vad är det här? Men, det här var inte här nyss. Nej. Det här var inte här nyss. Reset sheep. Left. Right. Vad är det man trycker på knappen? Den kista här. Mm. Med alla färger. Logic. Need a hint. Sign this book. Need to return. Bla bla bla. Okej. Okay. Här är logic-boken. Mm. Okej. Okay. Use these clues to find the order and the color of the sheep. Use the grid to keep track. When you decided, sort the sheep accordingly. 1. Mac and Bob are not yellow. The middle sheep is orange or green. Och så är det massa, du vet, sådana här påståenden. Aha! Okej. Okay. Så vi ska använda den här för att bygga ett får då, antar jag. Eller? Men vad är det här då? Det är ju Bob och allting. Jaha, far left Thomas till exempel är den här biten. Ja, den här, ja. Vi ska sätta oss här på. Och han var inte gul, eller du vet, fattar du? Ja, men hur sätter vi ut saker då? Vi har ju massa saker i kistan där. Ska vi inte göra något här inne? Jo, men jag vet inte, fattar inte hur. Kanske sätta... Reset sheep. Eller ska vi använda färgerna här för att färga? Ja. Men det är knappar. Jaha, use to mark false combi. False marker. Can break torture button. True combos and false. Sheep lore. Logic. Men typ om vi sätter ut någonting. Vad ska vi göra med färgerna då? Jag måste läsa logic med. Use these clues to find the order and the color of the sheep. Use the grid. Oj, ursäkta. Use the grid to keep track. When you've decided, sort the sheep accordingly. Ja, men vad ska vi ha färgerna till? Ska vi färga ullen här på eller vad då? Här, sen. Ja, precis. The middle sheep is orange or green. Bob is to the right of the orange sheep. Mac is either yellow or on the far right. Bob is two spaces left of dog. Thomas is not in the far left spot. Okay. You may now begin cursing my name. The sheep on the far right is purple. Okej, okay, då vet vi att lila ska vara längst till höger. Om någon av dem, eller? Eller vadå? Man ska väl lista ut vilken färg och vilket namn det ska vara. Som ska vara här. Så då vet vi typ att lila ska vara här. Ska vi använda det här? Jag tror vi ska sätta ut 5 får.
Och så ska de heta något speciellt och vara en speciell färg. Hur sätter vi ut dem då? Vad är knappen till? Right. Ja. Det kanske är sen för att se om det är rätt. Reset sheep. Men vart kommer fåren ifrån? Vi har ju inga spånägg eller... Nej, vi kanske får dem när vi klarar det. Vad tog du mer för grejer? Ja, jag fattar inte. Jag tror vi får stänga av här och så får vi tänka lite vad det är. För att innan vi ens vet hur vi ska göra så kan vi inte börja tänka. Use the signs for reference. Men vi har ju inga signs. Jo, här. Det är någonting med de här. Jag vill bara veta hur man ska tänka. Alltså... Vad det går ut på. Sen jag kan vet man hur tänka. Man ska tänka. Vet du? Ja, men jag vill ju ha mina får. Ja, men hur? Vad ska man ha den här till? Den här ska man använda som referens. Vi ska sätta ut såna här facklor och såna här. False och true och allt möjligt skit. Vad är de till? Ja, men då är det väl så här då. Vi vet att purple ska vara längst till höger. Typ. Någon av dem här. Och sen när man har ett namn, då kanske man kan sätta namnet där. Hur ska du sätta ett namn där? Det vet jag inte. Nej, och vad ska du ha facklor och knappar till? Okej, vi tar en paus. Nej, vi slutar. Varför det? För det är slut. Jaha, säg det då. Jag sa ju det. Vi avslutar här och så får ni skriva i kommentarerna. Och så får vi kolla upp till nästa gång bara vad det går ut på. Så får vi börja tänka då. Ja. Helt enkelt. Ja. Det blir bra. Ös på ni som fattar. Okej. Tack för idag. Tack för idag. Hejdå. Hejdå.